kan bli. Det kan bli. Oj, nu har jag på att ta en. Jag gjorde inte det, men... Sjukt nära att du blev diskad. Jag ska ta med ringen faktiskt. Och då är du rädd att du äter upp den. Det kommer gå så snabbt. Sväljan, eller? Lätte! Ja, men då måste man ju ta fram så här tidtag. Ja, öppnar ni den här, eller? Ja, annars kan det bli svårt att äta. Uff. Kolla du. Kolla på. Kolla på. Vad kan det öppna? Vilken jävla sopa. Hej och hjärtligt välkomna till Geni Spekuleras podcast YouTube-kanal. Idag ska vi köra Six Nugget Speed Challenge. Six Nugget Speed Challenge. Det är alltså en sexa nuggets och company från McDonald's. Allt måste ner. Yes. Even the dip sauce. Så det är nuggets, pommes, dipsås, dricka och tiden stannar när allting är nere. Ja. Maxgräns 3 minuter. Har ni någon taktik? Bara käka fort. Ja, det jag brukar tänker, jag göra i vanliga fall. Nuggets först, kanske lite dricka. Mm. Jag kör pommes först då. Jag tycker din dricka är lite närmare min dricka, ja, faktiskt. Jag tar nog pommes. Sen vill jag också poängtera det här. Ser du hur mycket pommes jag har? Ja, ja. Så jävla mycket är det inte. Det är ju mer än vad ni har. Ta fram bågen då för fan. Du kanske ska göra det. Jävla smälla på. Okej. Men ja. Jag med. Men då kör vi. 3, 2, 1. Mycket sängkammar gör nu. Helvete! Vilka skit! Nej, men jag kan ju ta fram min double cheese och bara sitta och titta på den. .50 där. 4.46 där. Eller 44. Jag klarar det på 1 minut och 32 sekunder. Det är helt sjukt. Det är sinnessjukt. Så det blir, där har vi ju champion. Det blir den officiella tiden att slå. Bra jobbat, Micke. Man känner sig asfräsch som händer nu. Mm. Mycket bra jobbat. Bra. Faktiskt en väldigt rolig challenge. Mm. Jag trodde det skulle vara lättare faktiskt. Ja. Men det är svårt med tidsuppfattningen. Ja. Nej, men för jag trodde att det skulle bli tufft eftersom det är så stor pommes. Mm. Men grejen att nuggetsarna, det var nog lite, man skulle nog varvat lite mer, känner jag nu. För man är inte kul att ha pommes kvar i slutet. Nej, så för nuggetsarna tänkte... gick ju svinsnabbt, de bara upp, så var de borta. Det var min tanke också, att försök hiva, ta i pommesarna först och sen, det är bara 6 nuggets. Ja, det här var ju ett misstag. Ja, lite missnöjd faktiskt att jag inte klarade det i alla fall. 3 minuter, men vi kanske får göra om den någon gång. Får träna oss lite mer. Ja. Klarar man på 1.32, det är ju...
Ja, då får man fan vara gäst i podden. Ja. Det är, då får du fan önska dig en låt, jävel. Önska en låt, jävel också. Men vi ska ju utmana några. Mm. Och givetvis våran vän Hoffa. Ja, givet. Du måste ju se om du klarar detta. Det tror du mycket. Ja, men det gör jag. Det tror jag. Ja. Mm. Men sen även de vi tycker jävligt mycket om också. Matkoma. Ja, Matkoma. Ja. Det är ju de som har inspirerat lite till denna. De körde ju någon... Happy Meal Challenge. Ja, precis. Men jag tänkte att det var lite mesigt att köra en Happy Meal. Mm. Vilka mer? Svenska utmaningar. Vi slänger till ett litet wildcard. Matgeek. Det går rykten om att du är jävligt snabb i munnen. Mm. Upp till bevis. Det är jag ju. Du är snabb på att käka. Anta utmaning. Mm. Ja, absolut. Och jag har svårt att tro att 1.32 kommer hålla sig. Jag tror Hoffa tar det på... Hoffa kan nog... Jag tror han kan ta det på trycka under minuten. Men det är upp till bevis som sagt. Gå in och lyssna på podden om ni inte har gjort det. Geniet spekulerar. Finns på Spotify. Finns på Facebook. Allt möjligt. Så gå in och checka det. Så ses vi igen nästa film helt enkelt. Ja, hej! Hej!